strax efter klockan 15 så får vi larm om skottlossning i parken här bakom mig. Polis på plats ganska snabbt. Vi hittar två personer som är svårt skottskadade. Påbörjar HLR för båda två och när ambulans kommer till platsen så konstaterar man att den ena personen är avliden på plats. Den andra personen förs med ambulans till sjukhuset. Okänt skadeläge i nuläget för honom. Hur många skott är det som har avlossats här, vet ni det? Det är flertalet skott som har avlossats. Är det en eller flera personer som har lämnat platsen här? Vi har uppgifter på att det är fler än en som har lämnat platsen. Det är oklart i vilket syfte det har varit. Det här är ju samma plats som det var en skjutning i natt, stämmer det? Det är åtminstone ja, det är samma plats kan man väl säga, åtminstone samma gata, samma område. Har de skjutningarna någonting att, med varandra att göra? Så i nuläget kan inte jag säga att det är direkta samband med dem, men de har ju med varandra att göra för att det sker ju på samma plats som du säger. Så att jag kan ju inte utesluta det i alla fall. Den personen som är skadad och den som är avliden, är det yngre eller äldre personer det handlar om? Ja, det är, jag vill inte gå in på hur gamla de här personerna är. Vi har inte meddelat familjerna. Vad är det som sker här nu på platsen? Ja, det är ju ett massivt utredningsarbete. Vi söker ju vittne. Vi försöker ju lägga vårt pussel. Vi jobbar både inne och vi jobbar ute. Man har bedömt detta som en särskild händelse och vi har fått stöd inifrån med hjälp av underrättelsebiten. Och vi söker personer som har sett någonting i samband med skottlossningen, både före och efter. Det är en plats där det borde finnas mycket folk vid den här tiden. Det är bra väder och så vidare. Är det många som har sett det här? Alltså, vi har ju pratat med en del, men vi kan ju inte prata med för många. Alltså, vi är ju fortfarande väldigt intresserade av om man har gjort iakttagelser på platsen. Av personer eller händelser som avviker helt enkelt.